I äldre tider hade varje församling i Stockholm en begravningsplats i anslutning till sin kyrka. Men i början av 1800-talet blev tillgången på gravplatser otillräcklig. 1815 började därför en gemensam begravningsplats för Stockholms församlingar att anläggas här, på mark som tillhörde Karlberg. Men det skulle sedan dröja till sommaren 1827 innan begravningsplatsen invigdes av pastor Primarius i Stockholm, tidigare kyrkoherden i Solna, Johan Olof Wallin. Han sa då: "Vete ni på vilket rum i ären? I står ni ju på edra egna gravar." Och det stämde, speciellt i fallet Johan Olof Wallin, som 1893 fick sin egen grav just där han stått och hållit invigningstalet 12 år tidigare. Han hade vid sin död hunnit vara ärkebiskop i 2 år. På gravstenen står en vers som börjar med orden: "Jordens oro viker", ord som bildar initialerna till Johan Olof Wallin. Den första begravningen skedde 2 månader efter invigningen, då bokauktionsmäklaren Carl Styrell fick sin sista vila här. Men hans grav finns inte utmärkt på begravningsplatsen. Utformningen av begravningsplatsen har bland annat skett av arkitekterna Gustav Lindgren och Lars Israel Wahlman samt 2 arkitekter som kanske blivit mer kända för att ha gestaltat Skogskyrkogården i Stockholm, Gunnar Asplund och Sigurd Leverens. Här finns många skulpturer och konstnärliga utsmyckningar som är skapade av några av Sveriges mest framstående skulptörer. Bland dem Carl Eld, Astrid Taube och Carl Milles. En staty som ursprungligen var avsedd för August Strindbergs grav men som istället kom att hamna vid Gösta Ekmans grav. Ursprungligen omfattade begravningsplatsen det nuvarande kvarteren 1-4 och till en början var det endast Storkyrkoförsamlingen som använde begravningsplatsen. Men efter vart började även andra församlingar utnyttja området, som har kommit att utvidgas i flera omgångar. Begravningsplatsen rymmer idag cirka 33 000 gravplatser fördelat på omkring 62 hektar. När man utformade begravningsplatsen jämnades stora delar av området till, förutom bland annat en kulle som kom att få namnet Lindhagens kulle. Och där började monumentala gravar uppföras i slutet av 1800-talet. Bland de mer kända släkterna finner vi von Platen, Nobel, Bernadotte, Ekman och de Laval. Namnet Lindhagens kulle området fått efter riksdagsmannen och stadsplaneraren Albert Lindhagen som själv ligger begravd här under en enkel gravvård skapad av Carl Eld. Lindhagens kulle har bland annat kallats för det dödas stad för att denna del av kyrkogården delvis påminner om ett villaområde. August Strindberg kallade den här delen av norra begravningsplatsen för fåfängans kulle och där vill han inte ligga. När man uppförde begravningsplatsen lämnades också ett skogsområde mitt på södra delen orörd. Och där finner vi André-monumentet där de 3 från Nordpolsexpeditionen med luftballongen Örnen 1897 gravsattes 1934. Till att börja med sköttes det praktiska arbetet med vården av gravarna under sommarhalvåret av dalkullor från Rättvik. Ursprungligen inkvarterades det i torpen Myrbadet och Solbadet intill Haga Norra som förvärvades från Stora Frösunda. I slutet av 1800-talet och början av 1900-talet uppfördes 2 så kallade kullkaserner i nordvästra hörnet av begravningsplatsen med logement och kök med plats för 120 kvinnor. För bostaden betalade man hyra var 14:e dag och ordningsreglerna var stränga och militäriska. Det fanns i regel omkring 100 kullor som var indelade i arbetslag, kader, efter gravkvarteren. Fram till 1917 var folkdräkt obligatorisk i tjänsten. Majoriteten av kullorna var mellan 19 och 21 år gamla. Timpenningen år 1895 var 10-12 öre. Kullorna fick arbeta 12 timmar om dagen, 6 dagar i veckan. Och i sysslorna ingick att alla kullor skulle bära ut 2 stycken 13 liters vattenkannor 2 gånger om dagen. På söndagarna sysslade de också med vakttjänstgöring och att hjälpa besökande till rätta. Kullkasernen användes fram till 1920-talets mitt och revs på 1960-talet. Verksamheten med dalkullor upphörde 1930.
Runt omkring på begravningsplatsen finns bevattningskar som tillkom i samband med en gjutjärnstävling 1921. Formgivna av arkitekt Peder Claesson och producerade på Näverkvarns bruk i Södermanland. Det maritimt inspirerade karet med ett skeppsmotiv på sidan som har en vattenutkastare i form av en delfin kallas delfinkaret. Begravningsplatsens cylindriska informationspelare tillverkades också på Näverkvarns bruk och är designade av Gunnar Asplund. I nordvästra delen av begravningsplatsen finns ett område för barngravar utformade med en symbolisk lekplats. Här finns ännu bara ett fåtal gravar. Vid det som ursprungligen var huvudingången till begravningsplatsen ligger stora gravkoret ritad av konduktören vid överintendensämbetet Carl Gustav Blom Karlsson och uppfört 1856-61 och med sittplatser för 60 personer. Ytterligare ett kapell, Lilla gravkoret, byggdes 1885, men den byggnaden revs på 1930-talet och på dess plats ligger numera Norra begravningsplatsens askgravlund. Norra kapellet var när det byggdes 1909 landets första permanenta krematorium eller likbränningsanstalt som man sa förr. Norra krematoriet som det då kom att heta är byggt i tre våningar ritat av arkitekt Gustav Lindgren och har sittplatser för 160 personer. Krematoriet var Stockholms första permanenta krematorium men togs ur bruk 1989. Men man har bevarat den gamla krematorieugnen från början av förra seklet. Det första provisoriska krematoriet i Norden fanns tidigare redan 1887 på norra delen av begravningsplatsen, men den togs i bruk när norra kapellet invigdes. I mitten av 1920-talet kompletterades kapellet med ett kolumbarium ritat av Gustav Lindgren. I begravningsplatsens sydöstra hörn finns det Wetterstedtska gravkoret som byggdes 1835 efter ritningar av arkitekt Fredrik Blom, som även bland annat ritat Rosendals slott och den senare nedlagda Kungsholmskyrkan. På norra begravningsplatsen finns även bland annat iögonfallande romska gravar. Romer har inte någon egen speciell religion utan hör här i Sverige ofta till Svenska kyrkan eller Katolska kyrkan. Men pingstvänner, Jehovas vittnen och muslimer förekommer också. Utformningen av gravarna är oftast speciell och har sin förklaring. Enligt romsk sed sänker man inte ner någon i jorden med jord direkt på kistan. Istället begravs romer vanligen i en kammare så att den döde kan vara renlig. Och till skillnad från Svenska kyrkan har romer en tydlig syn på exhumering, vilket innebär att flytt av gravsatt stoft inte är tillåtet. Exhumering gäller för övrigt även judiska gravar. Här på norra begravningsplatsen finns både en judisk och en katolsk begravningsplats. Innan den speciella begravningsplatsen för katolska trosbekännare anlades 1847 intill den äldsta delen av begravningsplatsen fanns ännu ingen särskild kyrkogård för katoliker i Sverige, utan de begravdes på stans övriga kyrkogårdar. Katolska kyrkogårdens tillkomst har en ovanlig bakgrund. I början av 1840-talet förliste ett svenskt fartyg vid Portugals kust och 200 svenska sjömän omkom. Den svenska regeringen ansökte då om en svensk kyrkogård på portugisisk mark, vilket beviljades under förutsättning att det anlades en kyrkogård för katoliker i Sverige. Den första begravningen här ägde rum den 24 juli 1849. På katolska begravningsplatsen finns ett litet kapell, Sankt Josefs kapell, uppfört 1901 efter ritningar av arkitekt Isak Gustav Claesson, som även bland annat ritat Nordiska museet. Och på den judiska begravningsplatsen, som precis som den katolska är en egen inhägnad del, finns också ett kapell. Man hade 1855 köpt mark av Frösunda gård som låg alldeles norr om den katolska kyrkogården. Tidigare låg ett brännvinsbränneri på platsen. Byggnadstegel från den byggnaden kom till användning när man uppförde det nya gravkapellet byggt efter ritningar av Fredrik Wilhelm Kjolander och invigt 1857.